God morgon allihopa och välkomna till en ny video här på kanalen. Om du är ny här på kanalen så får du jättegärna trycka på den röda prenumerationsknappen så prenumererar du på kanalen. Trycker också på den lilla notisknappen så får du en notis varje gång jag släpper en video. Och ni vet ju nu att jag släpper videos här måndagar, onsdagar och lördagar, så gott det går i alla fall. Jag ligger i sängen, jag har inte riktigt kommit upp än. Jag har faktiskt inte mått så bra i några dagar. Så att jag har mest legat i sängen och gråtit. Sad life, jag vet. Det låter inte jättekul. Men idag tänker jag att jag ska komma upp ändå. Så jag tänker att jag ska vlogga den här dagen. Jag ska göra lite olika saker. Jag ska rensa lite i rabatten tänker jag. Jag tänker att jag ska visa er vårt nya vardagsrum. Eller nya, men vi har gjort om lite i vardagsrummet. Så det tänkte jag visa er. Vi ska ta en tur till Arlanda lite senare. Vad vi ska göra där, det får ni se. Jag skulle behöva göra mina naglar. De ser hemska ut. Förjävliga ut. Men jag vet inte om jag orkar åka och göra det idag. Det börjar växa ut liksom ganska mycket där nere. Vi får se, kanske. Karo kanske kommer hit. Ja, vi får se vad Dan bjuder på och hur långt jag orkar. För som sagt, jag mår inte jättebra. Och jag kommer väl berätta lite i videon om varför jag inte mår så bra och sådär. Men nu behöver jag ta mig upp så drar vi ut. Det är ganska fint väder. Vi kanske börjar med att sola lite. Det mår man alltid bra av. Jag kom upp ur sängen, bäddade sängen, borstade tänderna, tog en turkdusch och tog lite deo. Jag satt på mig bikini för jag tänker att jag ska lägga mig och sola en liten stund innan det blir för molnigt. För det ska vara soligt nu på morgonen. Och sen ska det komma moln, så att jag tänkte att jag ska ta tillvara på de timmarna. Jag har fortfarande pyjamasbyxor på mig dock. För jag tänker att det spelar ingen roll om jag ligger i pyjamasbyxor och bikini överdel och stolar. Men nu är jag på väg på baksidan här upp till grannen Alex. Ni vet att jag kallar henne grannen Alex för att jag tycker det är roligt. Istället för grannen Måns, ni vet, artisten. Men jag kan ju gena här på baksidan genom lilla skogsdungen för att komma till henne. Det jag ska göra hos Alex är att jag ska hämta två klänningar för att hon rensade garderoben igår och skrev och frågade om jag vill ha dem och det vill jag gärna. Men jag har ett linne med mig för jag har en känsla av att hon ändå kommer fråga om vi ska gå en liten promenad. Så det kanske jag kan göra, men då behöver jag klä på mig ett linne. Jag tog med mig sovlinnet. Dock går jag i tofflor så det blir ingen lång promenad i så fall. Vi får se vad hon har tänkt sig. Nu är vi här hos Alex och Dante. Nageldroppar. Vad ska vi göra, Dante? Vi ska gå ut och gå. Men jag har då hämtat klänningarna som jag snackade om. Här är de. En blommig och en randig, jättefina. Sen fick jag lite t-shirtar och linnen. Så ja, det är bra när andra rensar garderoben så man kan fylla på sin egen, tänker jag. Jättebra. Oj, nu slog vi i huvudet här. Kom, kom, kom. Åh, här kommer valparna. Titta vad söta. De börjar bli så stora nu. Ja. De är mycket gulligare när de är så här än helt nyfödda. Jättesöta nu. Nu är de så här busiga. Oh. Oj, nej, inte ut igen. Nu rymmer de. Jag har kommit hem och provar klänningen här från Alex. Den satt jättebra. Det blir en bra strandklänning. Och här är då den andra klänningen och lite toppar och linnen. Men jag tänker att jag ska slänga det här i tvätten för att det luktar väldigt mycket Alex. Inget fel med att det luktar Alex. Det luktar som när jag tar upp Dante och gosar med honom. Så luktar de kläderna. Men jag vill ha min lukt på mina kläder. Så jag ska slänga det här i tvätten. Och sen så tänker jag mig, jag vet inte, vi går ut och kollar hur molnigt det är på baksidan. Om jag ska sola eller om jag börjar direkt med att rensa ogräs i rabatten. Jag hatar att rensa rabatten. Jag har dragit på det hela sommaren. Jag tror inte jag har rensat rabatten en enda gång den här sommaren. Så jag behöver verkligen göra det. Vi går ut och kikar. Så slänger vi det här i tvätten först. Så, nu går vi ut i trädgården och kollar hur vädret ser ut. Barnen är inte hemma. Theodors rum är tomt. Och Melissas rum är tomt. Melissa har sovit hos en kompis två nätter. Theodor åkte precis iväg och hoppade på jump med en kompis. Men jag tänker, han har alltid så mycket disk. Jag tjatar och tjatar och tjatar att ta ner disken. Men det händer ingenting. Så vi tar med oss disken ner. När vi går ner på en gång så har vi det gjort. Så jag har öppnat balkongdörren där lite så får vi vädra ur Theodors rum också. Jag ska ju gå ut i trädgården, men jag måste äta någonting. Idag när jag spelar in det här så är det torsdag och jag har egentligen inte ätit något så här riktigt, eller vad man ska säga, sen i tisdags.
Och det är för att jag inte mår så himla bra. Jag har inte så mycket aptit när jag mår dåligt. Men nu när jag gick en promenad med Alex så kände jag att jag absolut inte hade några krafter. Så jag ska försöka äta något litet. Jag har annars levt på typ Cola Zero de senaste dagarna. Inte så himla bra. Men det är för att jag inte mår bra. Och jag sa att jag skulle berätta vad det är som gör att jag inte mår så bra. Men jag kommer inte gå in på detalj vad som har hänt eller något. För det, alltså sånt tänker inte jag sitta och prata om i sociala medier. Men innan jag gör det, jag tänker att vi ska testa ett litet så här lifehack eller ett trick eller vad man ska säga som jag såg på TikTok såklart. Det är där man ser allting man vill testa. Men då hade de en apelsin som de skar på mitten. Alltså inte på den här längden som man kanske gör om man ser klyftor. Utan jag tror att de skar den så här. Vi testar. Och sen ska man vända den här ut och in. Alltså så man har skärt den med hålet i mitten där. Och sen ska man liksom vända den här ut och in. Det gick inte jättebra. Vi testar med den här. Alltså det kommer ju bara spruta. Jag tror att det kommer funka om jag bara får den ut och in. Men hälften av saften sprutar ju ut. Så jag vet inte hur bra trixet är. Ja, man skulle då vända den här ut och in. Och så blir det klyftor som man bara kan plocka av. Och det funkar ju egentligen så här. För klyftorna ploppar upp. Men jag vet inte hur bra jag tycker det här hacket var. All saft rann ut. Och den höll inte ihop när jag vände den ut och innan gick jag av. Men det var jättelätt att få loss klyftorna här uppifrån. Ja. Man kanske måste ha någon taktik. Jag får testa igen. Nej, det går inte. Alltså den, när man vill trycka ut det så delas den ju här under. Det går liksom inte att trycka ut den för skalet är för tajt. Så, men jag tror, alltså hade det bara gått att trycka ut den, då hade hacket funkat. För man ser ju att klyftorna ploppar upp, men jag vet inte hur de lyckades vända den där. Nu har vi testat det i alla fall. Jag tänkte, åh, ett lätt sätt att äta apelsin. Jag gillar apelsin, men jag tycker annars att det blir så himla kladdigt när man äter apelsin. Varför jag inte mått så bra är för att vissa personer har sagt vissa saker till mig som jag inte tycker har varit helt schysst och så. Nu är det bara ur mitt perspektiv då, men så känner jag. Så jag har varit väldigt ledsen. En sak jag har tänkt på. Jag undrar hur ni tänker, men det är så här. Många kompisar och så här folk man har nära omkring sig. De säger alltid så här: vi vill bara att du ska må bra. Jag finns alltid här om du vill prata. Men det är något som är väldigt lätt att säga till någon. Men att sen göra det, det är inte lika lätt. Jag tänker så här, så tänk på det om du säger så till någon kompis någon gång så här: jag finns alltid här för dig. Att säga det är väldigt lätt, men man måste också visa det. För jag upplever att folk ofta säger så för att det låter bra. Men när man väl behöver dem, då finns de inte där. Och folk är alltid beredda att hjälpa en så länge det inte blir att de själva måste göra en ansträngning eller en uppoffring. Jag har självklart människor som också gör det. Och en av dem har varit Katrin. Som har gjort, alltså hon har gjort saker. Inte bara sagt saker. Och därför tycker jag om henne väldigt mycket. Men jag börjar upptäcka att många också så här säger att de vill hjälpa en och att de vill finnas där för en och de finns alltid och blaha blaha. Men så fort det gäller att de då kanske behöver göra en uppoffring för att finnas där för mig eller kanske åsidosätta sina egna känslor lite för att en annan ska må bra. Det behöver ju inte bara vara i fallet med mig utan överhuvudtaget så kanske man ibland behöver åsidosätta sina känslor för att få någon annan att må bra. Och så fort folk behöver göra det, alltså uppoffra något, anstränga sig och sidosätta sina egna känslor, då finns de inte där längre. Så att säg inte till folk att ni finns för dem om ni inte verkligen menar det och gör det. Och ja, som sagt, Katrin har verkligen varit en sån som gör saker. Hon säger inte bara saker, men jag har upptäckt också att många i mitt liv, och jag säger inte alla, men väldigt många också bara säger det, men sen finns de inte där. Och det har gjort mig, det har inte bara varit en person de senaste dagarna, utan det har varit många personer de senaste dagarna som jag har kommit underfund med det. Så ja, det är bara därför jag har mått dåligt. Nu tänker jag inte älta det mer. Nu ska jag äta den här apelsinen. Gå ut i trädgården. Här ser ni Jens arbetsplats. Och som ni förstår så är inte Jens heller hemma. För han är och jobbar på kontoret i Stockholm idag.
Så det är helt tomt här hemma. Så skönt. Det är så sällan jag är helt ensam hemma. Nu tänker jag gå ut här. Kolla om det är molnigt eller soligt. Och det ser ganska soligt ut. Så jag tänker att jag ska lägga ut min solstol och bara lägga mig och sola här i lugn och ro. Jag tror att jag får sällskap av Karro en liten stund. Jag tog av mig till bikiniöverdel igen, men jag har pyjamasbyxorna på mig. Nu tänker jag bara ligga här och njuta, men Karro har lunch på jobbet, så hon kommer nog förbi och joinar mig lite. Och jag har torkat av en egen liten stol till henne här. Hon hatar att sitta i solen. Och vi har lite skugga här längst in på altanen. Så jag har torkat och satt på en ren dyna till henne, så kan hon sitta i skuggan och snacka med mig. Medan jag ligger här i solen och förbättrar på min solbränna lite. Så jag tänker göra det. Alltså, solen är kvar till ungefär 1:30-2 här på baksidan. Så jag kan ligga här ett litet tag innan vi kan gå fram till framsidan. För då kommer solen till framsidan istället, och då kan vi rensa rabatten, tänker jag. Så vi liksom följer med solen runt huset och tar tillvara på den. Nu börjar molnen komma lite smygande så här. Men jag och Karro satt ju och pratade ganska länge där på baksidan. Hon satt i skuggan och jag låg och solade, som ni såg. Men jag har gått över till framsidan nu. Dock är det ju inte så mycket sol här, eftersom att det är lite molnigt, men det är lite grann sol. Men här är min rabatt som ni ser bakom mig. Den är inte rensad en enda gång den här sommaren, kan jag ju säga. Den ser för jävlig ut. Så jag tänker att vi ska göra ett litet projekt och rensa rabatten. Jag har ringt hit Alex att hon ska komma och klippa min lilla gräsmatta. Där är min lilla gräsmatta. Och jag har en pytteliten baksidan. Och alla mobbar mig för att jag inte orkar klippa den här gräsmattan. Men jag har inte ens en gräsklippare. Så jag brukar ta trimmen och göra det. Men Alex skulle komma hit med sin gräsklippare och klippa mina små plättar om jag passade Dante. Så det blir perfekt. Men vi ska in här i förrådet och hämta lite så här trädgårdsvantar och lite så här, jag vet inte om vi behöver en sked, tänkte jag säga, men jag menar ju såklart en spade så att man kan ta upp ogräset med. Jag är ju ingen trädgårdsarbetare, jag hatar det här, men jag har en liten låda här med lite olika handskar och så. Jag tror att det här är mina handskar som jag köpte förra sommaren, så de kan vi ta. Och sen så har jag en påse där ute. Jag tror att vi börjar med vantar, vi behöver nog inte en spade. Så vi går ut härifrån förrådet. Och här är då rabatten. Så här är lilla gräsplätten som Alex ska klippa. Och ni ser ju här. Alltså buskarna, hur växer det, bara sju. Och där är ogräs. Vi hade en buske här i mitten, men den dog, tror jag. Sad life. Så vi ska ta bort alla såna här smått. Men det kommer bli fint när det är klart. Här har vi en klätterväxt. Den vill jag ska klättra upp lite mer. Men förebild nu då, så återkommer jag med efterbild sen. Jag känner mig klar här bak med rabatten. Det är ungefär så bra det blir. Jag kommer inte göra noggrannare. Det ser bättre ut i alla fall. Så jag ska låsa förrådet här nu, för jag har lagt in handskarna och spaden och sådär. Men nu är det ju gräset kvar. Det börjar blåsa upp lite grann, så jag hoppas att det inte hinner bli regn innan Alex kommer och klipper. Hon skulle komma 2:00, sa hon. Men här har ni nu efterbild. Ni ser ju, det är mycket bättre i alla fall. Det är inte massa ogräs. Sen är det ju väldigt tomt här i mitten. Vi skulle behöva någon stor buske eller någonting där. Men det får bli nästa sommar. Nu har jag gjort det en gång för i år i alla fall. Ja, det får räcka för nu. Jag är inte en trädgårdsmänniska. Nu ska jag gå in och duscha. Jag hoppas att jag hinner göra det innan Alex kommer. Jag ska kolla vad klockan är. Klockan är 12:17. Så jag hinner hoppa in i duschen och åka ner på stan för att hämta ett paket på stan. Jag ska hämta 2 tavlor till tv-rummet. Och så tänker jag att vi också ska spika upp dem, så ska jag visa er vårt nya tv-rum. Eller alltså vad vi har gjort om i tv-rummet sen jag gjorde house tour sist. Så det är planen nu. Så jag hoppar in i duschen, så ses vi snart. Jag kom precis tillbaka från att ha varit nere på stan och hämtat mitt paket på posten. Så vi ska bära in allting som jag var och hämtade. Nu la jag mobilen på taket. Jag vet inte om ni ser den där. Men jag ska inte glömma den där när vi går in. Här har vi ett paket och 2 stora paket. Så jag tänker att vi ska bära in det här och så ska jag visa er vad det finns där i. Och ni är här nu. Alex igen och Dante med sin gräsklippare. Jag tänkte ju då att hon skulle komma med den här gräsklipparen, klippa det här gräset och sen var det klart. Men tydligen var det mycket mer jobb än så. Vad hände? Ja, men berätta, vad hände Alex? Djungeln.
Här tror hon att jag ska klippa det här gräset. Det finns liksom inte en chans. Det är bara ogräs som har växt ihop med den här busken. Så vad gör du? Så vad måste du göra nu? Busken. Sen kommer jag ta min jättestora häcksax och rensa det här. Sista vi gör är att komma och klippa gräsmattan. Jag trodde bara att det var att köra den där två varv och så var det klart här. Alex, kom och klipp gräset. Man bara, ja. Super. Det blir nog jättebra, ska du se. Det blir fint. Ja, en liten djungel här på baksidan då. Men framsidan kommer vara lätt. Mm. Där är det faktiskt inte så här igenvuxet. Jag ska våga titta, så jag vet inte om jag kan lita på Julias ord där. Men jag ska kolla sen. Jag lovar. Jag har ju faktiskt också rensat rabatten där, så det ser lite bra ut där. Jag är då barnvakt så länge. Och han rår sig ganska bra själv. Hej! Han var mest impad av gräsklipparen. Julia, jag kommer gå och tömma den här sen. Ja, det blir mitt jobb, tömmaren där. Jag vet dock inte vart man tömmer sånt där. Då går jag över på min gård. Ja, på Alex gård. Hon bor ju på gården här uppe. Där finns det som man kan tömma. Tja! Ska du komma upp? Jag gjorde ett litet försök, så jag har trädgårdshandskarna på mig att hjälpa till. Sen blev jag apatisk. Jag är själv väldigt spänd på de här tavlorna, så jag tänker att vi ska öppna dem och kanske sätta upp dem, eller så får Jens göra det när han kommer hem. Men vi ska se. Och fråga mig inte vilken affär jag har beställt den från, för jag kommer faktiskt ihåg vad den heter ens. Jag har googlat runt på tavlor jättelänge och försökt hitta något som jag ville ha. Så jag kommer faktiskt inte ihåg vad affären hette som jag köpte dem ifrån. De här tror jag faktiskt att jag kommer kunna sätta upp själv, för det är bara så här en spik och en spik. Men den andra kommer vara lite svårare att sätta upp. Men vi ska se om de här är så fina som de såg ut på bilden. Oh, vad det låter. Det var bara en tavla i den här förpackningen. Och jag hade ju beställt två såna här och en helt annan. Och jag trodde ju de här två skulle komma i samma förpackning och min tredje tavla i det andra paketet. Men då är det säkert en sån här i båda de här, så den tredje har inte kommit än. Men så här ser de ut i alla fall. Jag ska öppna det andra paketet och se om det är en likadan. Jag tyckte att den var jättefin. Den var faktiskt finare i verkligheten än när jag beställde dem. Jag tyckte att de var lite dyra när jag beställde dem. För jag tänkte bara för en sån här liten canvasduk. Jag förstod inte att de kom liksom i en ram. Om ni ser, det är ett mellanrum här, så sitter den liksom inramad i en stor ram. Så jag är faktiskt mer nöjd än vad de såg ut på bild. Så jag ska visa er vart de ska sitta sen. Men vi öppnar den här först och ser om det är den andra då likadana i, och det tror jag att det är. Det är den andra som är likadan, det ser jag även fast plasten är på. Så då är det den tredje tavlan som fattas. Men jag ska öppna den här och sen visa er vart de ska sitta. Så kan jag visa er lite vad vi har gjort här i tv-rummet också. Sen jag gjorde vår house tour så har vi gjort om lite grann. Jag vet att jag har sagt att vi ska måla om väggarna och så, det ska vi, men det blir inte just nu för att vi har bokat en resa till Australien som kostar väldigt mycket pengar, så vi har valt att avvakta lite med sådana saker som att måla. Men vi har köpt en ny matta och jag är så nöjd med den här mattan. Jag tycker att den är så himla fin, jag tycker att storleken blev jättebra och jag tycker att den är supersnygg, så det har vi gjort om. Vi har också satt upp en hylla här på väggen vid soffan med en ny bricka på som jag köpte från Clad by M. Jag älskar ju hennes konst. Jag satt upp lite gamla bebistavlor på Melissa som har legat nerpackade. Så de är liksom ovanför soffan här bredvid tavlan. Sen då på den här sidan. Här tänker jag mig att vi ska ha de här nya tavlorna här på sidan. För jag tycker att det är ett stort mellanrum liksom innan resten av tavlorna kommer. Så här ser det ut just nu i tv-rummet. Det jag ska göra är att byta ut kuddfodralen för att jag vill ha lite färger som går i mattan. Sen här borta, vet inte om ni kommer ihåg från house-touren, men här hade vi en stor fåtölj. Och den har vi kastat ut för att Jens jobbar ju så himla mycket hemma och han behövde verkligen en liten jobbhörna. Så han har fått lite databord och sånt här i tv-rummet. Och här ovanför är det ju jättetomt. Och där har jag ju då beställt den tredje tavlan som inte kom, som jag trodde var i det andra paketet. Så där ska den sitta. Annars ser det ut som vanligt. Och jag vet att många frågar när vi ska måla den här fula trappen. Och det är ett projekt som gör att vi drar lite på det.
som sagt, man tänker sig att man bara ska göra en liten sak, men det kostar så mycket pengar, så bara köpa målarfärg och slipgrejer och så och fixa den här trappen, det är några tusen. Och vi har beställt ny ytterdörr nu, och sen så har vi fixat ordning med lite annat smått och gott i tv-rummet, och sen så ska vi faktiskt åka till Australien i jul, vilket kostar ganska mycket, så att just nu väljer vi att avvakta med mycket av det andra. Vi tyckte resan var viktigare just nu. Men det är det, och jag tror ändå att det kommer bli bra med de här tavlorna, och som sagt, jag är jättenöjd. Så det blir jättefint när de kommer upp där. Men det, jag tänkte att jag skulle orka göra det, men det var ju massa sånt här i. Alltså, jag orkar inte hålla på och skriva på det bak på tavlorna. Det här får Jens göra när han kommer hem. Nu är jag i bilen och äntligen framme på Arlanda Terminal 5. Det spöregnar ute, så jag hoppas ni hör vad jag säger, för det smattrar massa mot bilen. Men jag somnade hemma i alla fall. Jag var så himla ledsen, så jag hade en liten gråtattack, och sen så var det bråttom iväg, så att jag är redan på Arlanda. Och jag har ju fortfarande inte berättat för er vad det är jag gör här, men det kommer ni få se alldeles snart. Det var henne jag skulle hämta hem på Arlanda. Vart har du varit? Jag har varit uppe i Västernorrland. En hel vecka typ. Det har varit så tomt här hemma utan dig. Men jag fick sitta och vänta typ en timme på parkeringen, för din väska kom. Ja, alltså jag höll på att få tokdamp där inne. Det stod 19:29 och typ 7:20. Ja, då kom väskan. Och sen så var jag så exalterad att träffa henne, så jag glömde faktiskt visa er vad det var jag var och gjorde på Arlanda. Och sen så skulle vi äta chop-chop på vägen hem, men allting stängde. Och ni vet ju att jag behöver äta, för jag har ju bara ätit den där apelsinen som jag visade er. Men vi stannade på ICA Maxi, så vi har haft lite snacks i bilen. De här är, eller du har haft snacks. Så goda. Jag har inte ätit dem. Finn crisp ser man nu. Ja, Finn de är jättegoda. Chipsen. Men nu, vart ska vi nu? Nu är vi hemma i Mariefred. Ja, nu ska vi hem till mig, och så ska vi se till att du får i någonting att äta. Och jag ska också äta, för jag äter. Så kanske vi orkar kolla på ett avsnitt. Ja, men det tror jag. Vi kan göra maten, och så käkar vi framför ett avsnitt. Det blir super. Så tillbaka, back in business i våra filmkvällar. Åh, vad jag längtar. Alltså, du lämnar ju mig på söndag. Jag vet, sen åker jag bort på söndag. Tråkigt. Ja, men så blir det på sommaren. Nu drar vi hem till dig. Vi står här utanför och hämtat din husnyckel hos din kattvakt. Så nu drar vi vidare. Vi är hemma. Vad gör vi nu? Mat. Middag. Du var hungrig, vad gör du? Du gör några dumplings. Ja, dumplings i pannan. Det har jag aldrig ätit, jag vet inte vad det är för någonting. Jo, men Ica har goda, så här, i frysdisken. Okej. Jag gör 2 tunnbrödsrullar med Philadelphia hummus, skinka och tomat på. Vi får se om jag orkar 2. Men jag köpte också den här, det är så himla gott. Jag halsar direkt ur flaskan. Och sen kexchoklad, vi får se hur långt jag kommer. Men det är vad vi har gjort. Sen ska vi sätta oss i soffan och kolla på serie. Det gör vi. Som ni såg blev klockan väldigt mycket igår hemma hos Anna. Vi käkade lite där. Jag fick i mig lite grann i alla fall. Typ en av de där rullarna som jag gjorde. Nästan all apelsinjuice, så jag kämpar vidare med den. Sen var det klockan jättemycket när vi hade kollat på. Vi kollade på 2 avsnitt av vår serie. Jag tror klockan var typ så här 12:30 när jag åkte hem. Och så stupade jag i säng. Alla är hemma och sov redan när jag kom hem. Jag vaknade i morse, så det är dagen efter nu. Och har redan varit ledsen och ligger här och ska försöka ta mig ur sängen. Jag skulle behöva idag åka och fixa de här himla naglarna som vi pratade om redan igår. För imorgon så är det lördag, och då ska vi städa och packa. Sen på söndag åker vi faktiskt på semester. Det ska bli jätteskönt att komma iväg lite. Men jag vill i alla fall avsluta vloggen och säga hej då till er. Så vi ses i nästa video. Hej då!